Nu! Hur ska vi reagera på dockor? Rockdockor? Jag fattar inte vad det heter så på svenska. Nej, Rocking Doll. Med låten Heart Rider. Deras performance-version. Och vi vill säga 1, 2, 3. What? Ja, de ser riktigt dockor ut. Vad ser du? Nej, det tycker jag inte. Jag kan säga röster som dockor. Ooh, beautiful voice. Very fantasy. Ja. Enligt skylten där till vänster säger att det kommer... Below your mom betyder... fan betyder det? Kommer typ... gör det väldigt imponerande. Ja. Ooh! Jag skulle gärna vilja köra lite basket, säger vi. Det är väl mer amerikansk fotboll, tror jag. Ja, jag vet. Fotboll eller amerikansk fotboll ser det som. Ja. Men jag tror inte basket man har... Jo, man kör basket också på gräs. Det kan man göra också, men helst brukar man inte göra det. Det ska väl vara med grus eller betong, eller inte betong men asfalt, för att bara måste studsa på basket. Det går väl inte på gräsmattan? Det går, men det är svårt. Ja. Det är inte omöjligt. Det är lite telefonkiosk till höger, eller vad? Va? Ja, telefonkiosk till höger, eller vad? Ja, det är lite telefon... Ja, Magnus, du och jag trillar tappig och dansar så här. Det skulle vara fantastiskt. Det måste vi klä av sådana där smala bara. Kjol bara. Marcus, hej, Marcus bara, ja, det vore en dröm. Det är som du, baseball. Ja, det där är baseball. Ja. Har du kört baseball? Ja, flera gånger. Ja. Inte min favoritsport. Nej. Tycker väl inte jag. Jag är inte tillräckligt stark och bara... Nej. Gå till det bara. Nej. Precis, du och jag killar och tappar jag här i kaxleden för fotbollslaget i Sverige. Syns vi på tv. Och så Kim Ekdahl står där och bara... Albin Ekstrom, det är för Kim Ekdahl! Det låter bättre så. Albin Ekstrom, tycker jag. Så kommer man stå där och bara, för en autograf Marcus. Marcus bara, åh, min idol. Jag älskar dig. Ja, snart kommer du få se honom igen, Marcus. Ja, 24 mars. Ja, snart. Yeah, I think it's very beautiful, and the beautiful girls, and I think they sing great, very beautiful. Ja, det är väldigt cute. Så att, ja. Det var en väldigt fin låt med både med scenerna och sen dansen tyckte. Och väldigt fin röst i låten som passar den här låten tyckte. Så ja, väldigt fint gjort. Yes.